Sirius. Lite prutt här. Har du pruttat Sirius? Sorry, lite trångt. Vill du också med och mysa? Åh, Sirius han tar all plats. Ja, det är så du gubben. Sirius? Har du släppt dig? Det luktar prutt. Ja, det är reklampaus. Ja, då kan man liksom räka sig lite. Snart börjar igen. Masterchef. Husse, han får inte plats här inne hos oss, inte. Husse, han får titta på den andra tvn, han. Eller hur? Ser ni? Ja, det är bara reklam nu. Ja, då kan man räka sig lite. Och vi har en riktig så här vilodag idag. Söndag är ju en vilodag, eller hur? Så då behöver man vila och sträcka på sig, eller hur? Och vi andra får tränga ihop oss. Sirius. Hej på dig du gubben. Halloj.